Ja. Jag sitter här. Skrattar lite. Har velat komma hit så länge. Så var det lite kämpigt. Eller ja, lite mer kämpigt att vänta i alla fall att gå upp. Och nu sitter jag här. Som sagt. Här står Kungsleden norrut, vilket är bra. Det hade varit lite pinsamt om jag hade gått åt fel håll. Hej hej! Har de släppt iväg mig på ett litet äventyr igen. Jag är uppe Gårdensvängnings Kungsleden. En glimt av Sarek är lite grann i målet. Att få se Skyrfeklippan vid Aktse. Så får gå Kungsleden mellan Kvikkjokk och Saltolukta tror jag. Fint också. Det är mitten av september. Jag tänkte jag ska komma ner till en jock som ligger här. Första sträckan här går mellan Kvikkjokk och Portestugan 17 kilometer. Ska se om jag tar mig ner och slår läger här. Så, jag får försöka få upp tältet lite snabbt där. Jag får fixa lite käk. Så en liten eld också. Men först ska jag få upp mitt unna. Oj, där var min nya lampor. Andra pinnen. Så lilla regnskyddet. Nu ska det inte regna en natt, men du får ha på det kanske. Sådär. Välkomna in till mig. Ska se om den här nya lampan funkar. Ah, lysande. Här kommer det bli perfekt. Sådär. Det här är snyggt. Jag har i alla fall fått upp tältet. Fått igång en liten eld. Det är alltid trevligt. Håller på att laga köttfärssås. Försöker komma upp i vettig tid. God morgon. Klockan är 7:15. Nu tror jag komma iväg vid 8. Tyckte det var en bra avvägning. Fåglarna kvittrar. Så riktigt bra. Det blir frukost inne i tältet istället. Det slutade regna där så att jag drack upp kaffet in i tältet. In i den här vackra färgspraken. Börjar regna. Framförallt på Mosebergen. Det står Datta, någonting sånt där. Den här tjusiga sjön. Och ungefär 5 kilometer kvar till Portestugan.
15 kilometer tillbaka till Kvikkjokk. Och vad står det till? Aktie 23. Otroligt vackert. Så ligger båtstugan där ute på udden i sjön. Jättefint. Vandrar vi vidare. Välkommen till Sareks nationalpark. Sarek är ett utpräglat högfjällsområde med branta glaciärer. Fjällmassiv högslätter. Fjällmassiven återskils av vida dalgångar. Kungsleden. Går en skvätt i Sarek, men det räknas väl inte riktigt som riktiga Sarek. Men ja, i alla fall lite häftigt. Första gången i Sarek. Nästa år ska jag dit på riktigt. Peppar. Kallajokko. Det är lite käkla vid bron av Jocken. Jägargryta, favoriten. Och lite kaffe. Nu ska det bli trevligt att springa vidare och se lite fjäll, hoppas jag. Det lockar. Maklig, lagom jobbig klättring upp för den här typen av småstenig terräng. Nu fortsätter det upp för så här. Lite brantigt och brötigt är det väl, men det ser fint ut här uppe. Nu är jag plötsligt. Wow! Okej. Den här vyn i höstskrud. Tittar ner mot sjön. Sen vackra bergen. Det är riktigt häftigt och lite blötare jag trodde och klättra upp där. Jag vet inte varför jag förväntade mig. Det skulle vara så inte så brant. Det blir jättespännande att se vad som kommer på andra sidan. Fortfarande fint. Dessutom mer lättgånget nu. Så man går på tvärs här med. Skrå, man går skrå heter det förstås. Ja. Kanten av dalen. Det ska lagom temperatur också. Det är ju lite varmt när man kämpat sig upp på bergssidan. Det blåser som det är svårt. Den här min ryggsäck, nya, lätta, coola, bra ryggsäcken på alla sätt. Och inga såna här heter det, inga luftrännor, ingen rör, ventilation. Så man blir svettig över ryggen. En bro. Spännande att trapporna inte riktigt satt fast i själva bron. Jag inte helt fel så ska det dyka upp ett vindskydd snart. Jag vet inte om det är ett vindskydd eller en liten så här rastskyddsstuga. Jag tror det senare. Jogge heter det. Man brukar väl inte döpa vindskydd heller. Jogge, och det ska ligga ungefär mitt emellan portestugan och den här platsen när man tar båten över till antingen ror eller båtskjuts över till Aktie. Titta. Välkommen.
Jogge. Nice. Kolla. Ja, tjusigt som det brukar. Britsar. Kamin. Lite skyddsutrustning. Red också. Ett par stövlar också. Bra. Jag har glömt sina. Ja, men en till trevlig och fin liten vända över Kolfjället där sen raststugan. Blev ingen kaffe, jag siktar på att komma vidare. Bam! Byggt upp höga berg här. Jag vet inte om det syns. Eller om det hörs. Men höga berg är det i alla fall. Ett berg som heter Tjackelej eller något sånt där. Så att det ligger i vägen för... Det är också väldigt fint, men man ska över en kammen där. Sen ligger raparaden där på andra sidan. Nu går vi ner i skogen igen. Så här va. Solen skiner. Då är det ingen match med en trevlig liten kvällspromenad dit. Fjällbjörksskogen. Hört ett tag nu. Bruset från Subatjokko. Som ska gå över ganska snart. Stor mäktig jock. Som rinner upp inne i Sarek. Kastar sig ner i dalen. Behold the mighty Subatjokko. Där är den fina bron. Den var faktiskt lite mindre än vad den lät som. Ja, nej, det kanske inte var den mäktigaste, men vattnet är säkert väldigt gott. Det är 3 kilometer ungefär kvar till. Jag lär mig aldrig uttala Laitiaure. Där båtarna går över till Aktse. Sagt. Det är en väldigt, väldigt fin kväll. Och nu mellan träden ser jag faktiskt Nammars. Så här borta är det. Badar i kvällssol. Nu skulle man ha varit där. Men så kunde det inte bli den här gången. Där det är turkost vatten. Låser det på, hoppas inte blåser sig imorgon. Så får vi göra en kort historia kort. Det var rätt mycket folk där. 3 minst. Det enda jag ville var att komma in så fort som jag bara få vila lite. Jag har gått hela dagen så att jag satte upp den på första bästa. Eller inte bästa, första ställe. Och nu ska jag krypa ner. Tänkte jag laga mat då, så blir det väldigt tidigt ikväll. Så kommer jag pigla imorgon. Morgon. Så det var en ganska fin dag idag. Här uppe precis går leden. Jag har sovit bra. Vaknat lite men taggad på att få in mig lite kaffe och springa bort till båten. Och över till Aktse. Där man rider knata upp på Skirfe. Klockan är 20:08. Båten går om en timme ungefär. Man måste hissa en flagga klockan 9 senast om man vill åka med. Jag vaknade i morse och i natt och fick klä av mig för jag var för varm. Hade en liten tröja i. Men idag var det ganska kallt ändå. På leden kanske. Här kommer leden. Här går leden. In på fredagen. Just det. Skidfyrklippan. Sveriges bästa utsikt. Så lite instruktioner om man vill ro. Och ligger båtarna där. Jag pratade med en kille som hade försökt ro igår och för hård vind. Det hade inte kommit någon båt. De inställde vissa datum samt måndagar. Det kanske var ett visst datum igår. Who knows? Ska kolla. De sa att de hade hissat flaggan, men hoppas att det kommer någon där. Kommer en båt?
stugan. Sådär. Ut på vatten. Och så. Det har vi då. Det ska vara lite klättring också nu till man viker av mot Skrufeklippa. Men å andra sidan nu så vänder man sig bakåt så ser man en vackra turkosa Laitiaur. Tyvärr börjar lite molnigt. Så att och han stuvärden som körde båten sa att det skulle bli molnigt idag. Hoppas att det kan i alla fall bli växlande molnigt. Det var kul att se lite sol där uppifrån klippan. Ja, nu kommer det lite, orkar sig igenom lite grann här. Jag får se. Det är nog några timmar kvar uppe. Genom de brinnande dvärgbjörkshaven. Det är ofult. Islera också. Det är lite svalare här. Nej, det satt jag stilla, men lite högre upp kanske också. En del is på pölarna sådär. Nu tror jag att jag ganska snart ändå ska börja gå för kammen längs Skiffe. Nu är det ganska nära tror jag. I alla fall inte mer än kanske 2 kilometer. Lite tuffare än vad jag tror. Men det var ingen ful uppstigning. Det var nästan tvärtom. Så jag Skiffe börja dyka upp här. På andra sidan fjällen. Och då kommer det lite andra toppar också. Det är riktigt mäktigt. Nu är det max 100 meter kvar. Så. Där är det på dalen. Det är Namash. Den svarta till vänster lilla berget som ligger mitt i. Nu tar jag vad som måste vara de sista stegen upp. Så lite. Jag inser att man liksom kanske inte kommer till kanten direkt, men ändå så känns som att man ska vara lite försiktig. Ja, vad skulle det kunna vara det här som är toppen? Wow. Jättewow. Det står i guideboken att det här är den vackraste utsikten vi har i Sverige. Annars brukar det stå att det är en av de vildaste, en av de vackraste, ett av de mest. Här står det bara att i den boken som jag läst om Vandrarkungsleden. Då står det bara att det här är den vackraste utsikten vi har. Jag är lite grann bergdalande. Lite bergtagen av det. Det är, som barnen skulle ha sagt, episkt. Fullständigt episkt. Ändå man kan se, vad lite häftigt när man ser så här ovanifrån hur gäss kommer landade på knallvita
vita gäss som kommer. Eller svanar kanske. I had fallen head first into love with another complete stranger, and he robbed away, taking most of me when he left. When mama told me to keep far from these underhanded men. Svindel. Jag vet inte om man ser riktigt hur brant det är. Jag tänkte man kanske skulle se det längs klippan. Nu närmar sig klockan 4. Jag har sprungit runt i 2-3 timmar kanske. Nej, 2 i alla fall. Och tagit väldigt mycket bilder. Hade eventuellt stannat lite längre om det hade sett ut som att jag hade chans på bra väder, solnedgången där. Men det mulna på. Stugvärden sa att det skulle bli mulet, så att jag tror snarare att jag får gå lite grann mot Cityaurestugan. Så hur långt jag kommer. En idé att jag ska gå över fjället. Skippa leden. Det skulle kunna vara fint kanske. Fina lilla sjön. Betyder att jag är på rätt väg. Pålar här också. Såg ingen bäck på kartan. Perfekt. Lika lite. Jag höll sikte på den där stenen för att inte komma ur kurs. Den är verkligen jättestor. Men jag ska kunna bo under station. Jag tar något annat. Nu dök Cityaurestugan upp här i blicken. Fånget. Den sjön jag ska försöka korsa imorgon. Det börjar väl bli dags så sakteliga. Den här närmaste halvtimmen i alla fall. Leta efter schysst lägerplats. Väldigt fint ut där. Tada! Kolla här va? Tältet uppe. Den här klockan 6:30 medan det är ljust ute. Och på Kalfjället. Och med den här magnifika utsikten över Cityaurestugan. Jag får göra ett panoramasvep sen, för det är väldigt vackert här också med allt. Det här är så här en liten tipsgrej. Aldrig haft med mig sittunderlag förut. Men det är väldigt praktiskt när det är så pass kallt just innan man får upp liggunderlaget, när man rastar eller ja, man sitter ute. Jag vet inte riktigt vad klarat mig utan sån förut. Ja, så där kommer middagsutsikten se ut och intas med fördel i sovsäcken eftersom det kryper ner lite nu temperaturmässigt. Men det är väldigt, väldigt fint. Bytt om till långkalsonger, torra sockor, hängt upp lite kläder, dunjackan. Så det känns så fort jag öppnar så tar av mig så blir fingrarna lite stela. Då har jag mina tunnare frisvantar här. Det kan man ha när man små grejer. Stora handskar blir så klumpiga. Andra sidan de här blir lite blöta, man får det därför inte ha dem riktigt nu. Så att det blir lite kaffe, köttfärssås och spagetti här och sen stänger vi nog igen butiken. Lite olyckligt. Somnade vi 10 kanske. Nu vaknade jag av att tältet slår mig i ansiktet för att det blåser så pass mycket. Det rycker oss lite. Det är inte så farligt. Med att jag bara noja och oroa mig över båtfärden och vad som händer om det håller i sig, om det inte lättar. Klockan 25.
kolla läget lite. Och nu är det faktiskt vitt ut också. Så nu är det jul igen. Ja, det har jag kunnat tänka på. Det låter mer som så här regn faktiskt. Vaknat till och legat och dragit nu. Men nu tror jag att jag måste kicka igång saken. Jag ska ordentliga sydvindar. Heja tältet alltså. Lite sådär trycks ner. Byarna känns ännu värre. Snön smält i alla fall. Jag ska i alla fall försöka möta stigen som går där. Det borde komma bitvis skyddad av fjället. Det borde för sig från andra hållet också. Back on trygga Kungsleden. Det märks att sista rycket för våren nu. Det är jättemycket löv kvar. I alla fall inte här uppe på sidan av berget. Jag tror att jag ser Svinje här mellan träden som därför man tar uppåt 4 kilometer till Fittujaurestugan. Det blir väldigt spännande. Det ligger någon båt där, om det ligger en båt eller om det ligger 2 båtar. Det ligger 2 båtar kan jag ta en och bara dra en där. Så man tar den, ro tillbaka. Ro dit och så tar en annan på släpp tillbaka och sen ro till. Det blir 3 gånger, 12 kilometer rod. Aha. Men också spännande att se hur vädret är där nere. Jag tycker att det har mojnat lite med peppar. Sådär då. Flytväst, odlad. En båt. Jag tror jag testar. Nu ska jag bara sitta och vänta. Jag vet inte på sitta jag det. Det blåser en del så det är lite tungt. Men det går inga rena vågor så känns det inte farligt. Det känns bara lite så att tufft att jag ska hämta båten och tillbaka den. Och sen roar jag inte. Det där gick inte alls så bra. Jag tyckte att det mojnade men blåste upp istället. Så. Sund här nu. Det stod helt stilla. Det är grund så jag tror att det är farligt men det är... Ja, det är liksom inte ro där. Jag fick nöden öppna här, ta mig in i någon lite skyddad vik. Ja, så här kan man också sitta. Jag fixa lite käk i alla fall när jag ändå bara sitter. Har en båt och tåg att passa, liksom. Framme. Och här ligger en båt. Nu ligger 2. Det betyder att jag inte behöver ro tillbaka nu. Jag måste ha passerat mig eller så. Det ska finnas minst en båt på var andra sida. Du kan börja hämta en båt innan du ror. Ja. Men det finns 3. Det ligger 2 här. Då behöver inte jag hämta någon. Sitter i Aurstugan. Ingen dålig utsikt. Salt och lukta, 19 kilometer. Klockan är 1:15.
Det var tidig kväll ikväll. Jag tror jag kan checka in där klockan 3 imorgon. Så att går på Kalfjället i alla fall. Hitta något trevligt ställe. Behaglig, vacker tur upp mot Kalfjället här. Med vissa såna här klätterturer man får göra. Svetten börjar drypa efter 200 meter. Då fick man ströva lite makligt bland de flammande dvärgbjörkarna. Lägga mig i slagläge och sen imorgon defilera in på fjällstationen. Nice, you again. Hey. How's it going? Just checking in. En massa fransmän och holländare och sådär som hade ockuperat det stället. Kalfjället, men nu hoppas jag att det ska vara lite lugnare i skogen här. Heavy metal björkar står det headbanger. Kvart i 8. 48 är någon kilometer från bara fjällstationen. Det är rätt stökigt här. Men om det inte blir lite lugnare, så tänker jag så kommer det ju det blev ju tältkväll idag också. Det satt hårt inne, men i den sista ljuset så fick jag upp tältet. Sista glimten av kvällsljus fick jag upp tältet. Jag letade efter granträd.
Jag tänkte skulle kanske skydda lite grann, men här fick jag kontakt med yttervärlden också. Jag kunde kolla en väderprognos. Det är 25 sekunder i byarna. Så det är stormbyar alltså. Så det är lite kanske snäppet bättre här, men ja, det kändes ju på fjället och det känns även här. Och lite svalt om händerna känner jag nu också. Men annars är det bra. Jag vill inte laga mat, eller jag orkar inte sitta ute i den här blåsten. Så att jag käkade upp frukosten. Får äta köttfärssås och spagetti till frukost istället. Några mackor och en liten bit ost som jag hade kvar till sista frukosten. Nu har jag bra slagläge i alla fall. Inför att vi rycker fram sen till Salto imorgon. Men först ska jag ta sovmorgon. Vi ska mojna till kuling på under natten, så att sen blir det lugnt och skönt här. God morgon, god morgon. Då är det lördagsmorgon i Sjöfallsdalen. Klockan är 9:30. Vilket borde betyda att jag har legat och dragit mig lite, men jag har sovit 10 timmar. Idag har jag ingen som helst egentligen. Nej. Tidigare var det att jag måste ta mig dit, jag måste klara båten, jag ska hinna dit, idag ska jag gå någon kilometer. Blev det till slut. Ner till fjällstationen. Fåglarna kvittrar. Så jag har lite kaffe först i alla fall. Chilla lite. Och frukosten åt jag upp till middag igår. Så frågan är om jag är redo för att äta köttfärssås och spagetti 9:30. Jag vet inte om jag är så hungrig riktigt. Tveksamt. Mellan det går en led där precis bakom. Jag ser men där. Och vinden har ju nästan avtagit helt nu, känns det. Nu kommer det bara för det. Vindbyar. Man är lite vaken på vindbyar nu. Ja, det där var inte så farligt. Men de som kom i natt, de kunde ju slita iväg tältet. Jag undrade liksom när jag var ute om det kunde stå kvar utan att jag tyngde ner det. Men det kunde det. Mycket nöjd med mitt lilla undan. Lagom avvägning mellan komfort, vikt och hållbarhet. Tydligen. Populärt ställe. Möter en del folk också. En del folk som är ute på dagsvandring, att döma om deras grejer. Jag känner att det är september. Det blir lite kallt. Det kommer lite byggnader om vägvisar. Sitter jag i stugorna 19. Så lite trevliga utflykter. Det har vi gjort för några år sedan. Med barnen. Du är här. Rakt fram. Huvudbyggnaden. Just. Här ligger den så fint. Stänger för säsongen imorgon. Det är sista kvällen de är öppet. Så att... där ligger den. Lite Stig-Helmer. Du ska bo på Annexet. Trevligt. Jag hade ju bokat det så att jag gnäller. Rum 23. Ja, så här ska det så trevligt. Lidkaj, blå ödemark. Nice it. På väg ner till båten, klockan är kanske 48. Båten går några timmar tidigare eftersom det förväntas blåsa upp. Vilket känns, hade varit skönare att sova lite längre, men ätit en god frukost, jättegod middag igår. Väldigt fint här på Satt och lukta, men om ingenting inträffar nu så verkar det som att jag tar mig hela vägen, peppar. Hey darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5.